Men hej på dig. Hur ett spel ser ut är ju det som kameran uppfattar helt enkelt. De modeller vi har gjort, de träd vi har dragit in, gräs, texturer och så, vidare och så vidare. Det är ju det som ger spelet dess utseende. Men allting som levereras till den som faktiskt spelar spelet, det är ju det som kameran ser. Kameran i sig levererar precis det kameran ser, i alla fall än så länge. Det man normalt sett vill göra på ett spel är att sätta den stämning som man vill ha på spelet. Ett sätt som man alltid använder sig av för att sätta den här stämningen är att använda sig av post processing. En Post Processing är en pryl som du sätter på en kamera och det är det som kameran ser plus det som du har sagt i din Post Processing som blir ditt spel rent visuellt. Post Processing funkar genom att man kombinerar två saker. Man ska ha en Post Processing Volume som är världens utseende så att säga och ett post processing layer som är det som eh, spelaren uppfattar så att säga. På sitt eh, post processing layer så kan man då lägga på massvis med olika låt oss kalla det filter som gör att vi får den utseendet den känslan som vi vill ha det. Jag tror det blir smidigast att förklara det hela. Det jag har framför mig än så länge, vi kan väl titta på hur det ser ut är en terrain starter och i den här terrain starten har jag en first person character och på min first person character har jag i princip ingenting just nu. Vi skulle kunna ta och placera first person character så att vi får en skapligt smidig vy att börja med. 99, 23 och 0 sätter vi att spelaren får börja i. 99, 23 och 0. Nu har jag ingenting speciellt påslaget på den här spelaren. För att se så att den inte kom ner i marken. Nej, det gjorde den inte. Sådär, här är min spelare i alla fall till att börja med. Och jag tänker vi skulle ta och lägga på lite post processing på den här spelaren. För att få lite utseende på det sättet som vi vill ha det. Nu har jag ingenting konstigt på scenen överhuvudtaget är en vanlig terräng med lite träd som jag har lagt in bara för att vi ska kunna se lite skillnader på Depth of Field och grejer. Så det vi gör är att någonstans i världen har vi en kamera. Ofta heter den Main Camera or något slag men i det här fallet så har vi en First-Person Character och min First-Person Character har någonstans en kamera. Det vet jag därför att jag ser någonting på bilden när jag när jag spelat spelet helt enkelt. Om jag går in och tittar på First person character så finns det här mycket riktigt en kamera. På den här kameran så vill jag lägga på helt enkelt mina post processing saker. För att kunna använda post processing så går vi upp under window och packet manager. Som synes har jag just nu inget annat än det här Visual Studio Editor-pluginet installerat. Jag tar mig till Unity Register och söker på Post och får rep Post Processing. Just nu är versionen 322 på den här så den tar jag och installerar. Sådär, då var post processing installerat. Det tog någon halv minut ungefär. Men nu när jag går in under min character som har en kamera. På den enheten som har kameran kan jag nu lägga till post processing. En sak till vill jag göra. Jag vill lägga allting som har med post processing att göra på ett eget lager. Så Knappen här uppe där vi har olika lager. Där vill jag nu lägga till ett nytt layer och det layer ska hantera all post processing. Så jag går in under add layer och skriver in post process på det där som namn på det nya lagret. Återvänder till min kamera och nu kan jag då säga att kameran ska använda sig av det här Post Processing-layer. För att använda Post Processing så är det två saker jag behöver. Jag behöver säga Add Component och söka i rutan och jag får upp Post Process Layer och Post Process Volume. Jag behöver båda dem. Trycker på Post Process Layer först och främst. Postprocess layer frågar vilket lager är det som ska användas. Lagret är det som vi precis skapade, det vill säga vårt postprocess lager. Jag behöver en komponent till, jag behöver min postprocess volume Så jag trycker på plusknappen och lägger till även postprocess volume. Nu har jag de två sakerna som behövs. För att det ska funka med Process Volume så behöver jag säga till min Process Volume att den är eh, global. Så den där klickar vi till att börja med. Nu är Postprocessen global och nästa sak som vi behöver fylla i är vilken Process Profile är det vi vill använda oss av. Vi har ingen Postprocess Profile än så länge så det jag gör är att klicka på New och automatiskt skapas det en Postprocess Profile åt mig. Sådär, jag har nu sagt att mitt layer som ska vara är Postprocess. Jag har sagt till kameran att kameran ska visa Postprocess layer också. Jag ser att kameran använder Postprocess layer därför att den har en Culling-mask på Everything och där ingår Postprocess layer. Så nu har det blivit dags att lägga på lite effekter på vår kamera. Det finns en knapp under min Post Process Volume som heter just Add Effect. Jag trycker på den knappen och en liten meny dyker upp där det står Unity. Och här får du upp de olika valen. Så trycker på Add Effect och får upp en undermeny. Och i den undermenyn kan du välja vilken av de här effekterna som jag helt enkelt vill ha. Jag tar och drar på dem här lite maximalt så att säga så vi tydligare ser någon skillnad på dem. Om vi börjar med Ambient Occlusion så läggs den nu till. Vi ser ingen visuell skillnad eftersom allting är nollat per default. Jag trycker på den lilla pilen framför där för att veckla ut just det här filtret och kunna titta på vad det är för saker som ingår i det här filtret. Jag börjar med att klicka på all knappen för att slå på alla saker och med alla saker i det här så kan jag då välja och dra i mina mätare. Som vi ser så är det ingen visuell skillnad i vår bild och anledningen till detta är att intensiteten på alla de här olika effekterna är noll till att börja med. Jag kan då dra upp effekten och få ett annat utseende helt enkelt på min bild. Så vi drar upp intensiteten på den där en aning. Glöm en liten grej. Vi måste ju markera våran first person Character som innehåller kameran såklart. Och eh, säga att First Person Character ska befinna sig i lagret PostProcess. Så att eh, kameran befinner sig i samma lager som den faktiskt ska göra någon skillnad i. Så vi tar och studsar ner till våran postprocess här och ser att om vi drar ner intensiteten eller drar upp intensiteten så ändrar vi saker och ting i bilden helt enkelt. Vi kan då titta hur mycket av saker vi vill ha och när vi är nöjda kan vi stänga den. Vi kan lägga på en annan effekt, exempelvis kan vi lägga på effekten Depth of Field. Depth of Field är ganska bra på ganska många olika spel och sen så kan vi då titta på Depth of Field om vi vecklar ut plustecknet för Depth of Field som vi har där nere. Alltingen är avstängt som synes till att börja med så vi får börja med att slå på allting. Vi ser fortfarande ingen skillnad av den anledningen att alltingen är nollat till att börja med. Focus distance, vi skulle kunna ändra på focus distance för att på ett sådant sätt se att nu blir det suddigt och om vi drar suddigheten lite grann så att det blir suddigt på träden. Nu ser vi i bilden att Träden som ligger här borta är suddiga och marken som ligger nära är skarp. Vi skulle kunna vrida på oss lite grann för att se tydligare också. Vi kan utöver det välja aperture och vi kan välja focal length för hur mycket av effekten vi vill ha. Nu ser vi till exempel att början av vattnet är skarpt där nere och ju längre bort vi kommer desto svagare blir effekten. Låt oss säga att vi är nöjda där. Vi kan titta på nästa effekt. Vi har lagt på Depth of field och Ambient Occlusion. Vi skulle kunna lägga till lite motion blur för att se till att allt eftersom vi rör oss i den här scenen så kommer saker och ting att ändras också. Nu står vi still så det blir en större skillnad såklart. Vi kan då lägga på alla de här olika effekterna för att helt enkelt se till att få den effekten i spelet som vi är ute efter. Eh, exempelvis blommen ge mig lite puff i färgerna. Om vi vill colorgrada hela scenen så finns det även möjligheten att colorgrada allting. Vi kan väl titta på hur den ser ut också. Här kan jag då välja vilka färger som jag vill ändra på lite grann. Låt oss säga att jag vill dra upp den gröna lite grann så kan jag göra det. Och ge mer ljud åt min scen. Kanske vill jag drar det till en liten rosa värld. Jag kan ändra på alla de här värdena tills jag får precis den effekten jag är ute efter. Vill jag kanske Saturation och dra upp så det blir lite kraftigare färgeffekt av allting. Så kan vi väl ta och spara scenen och titta på hur spelet ser ut nu. Som synes så saker och ting som är nära de här träden är väldigt skarpa och allt eftersom vi tittar längre bort så blir det suddigare och suddigare. Trädet som vi tittar på rakt framför oss är väldigt skarpt medan trädet som befinner sig i bakgrunden är betydligt svagare. Det Känns det dock som att jag har lite dålig syn när jag tittar på det här så då kan man ju naturligtvis behöva gå in och ändra sina volymer och säga till exempel att depth of Field inte ska vara så kraftig. Vi drar den lite åt det snällare hållet så att det blir lite skarpare längre bort. Fast inte för mycket. Något sånt där kanske till exempel. Vi kan helt enkelt ta och sätta in lite effekter på kameran och få precis det vi är ute efter. Nu är det här trädstammen väldigt skarp medan trädstammen som är bakom i bakgrunden där är väldigt mycket svagare liksom i, i skärpa. Jag ser att allting nära mig är väldigt skarpt och träden som befinner sig långt borta är svaga. Hade jag kunnat köra bil jättesnabbt så hade vi kunnat titta lite noggrannare på hur exempelvis min min motion blur fungerar så på det sättet så kan jag då högerklicka eller klicka på effektknappen och lägga till de olika effekterna som jag är ute efter helt enkelt. Så på det sättet så kan vi då använda post processing och post processing är superduper viktigt. Det är post processing som ger känslan i spelet som du är ute efter. I viss mån är det ju såklart även de ingående komponenterna du har bilderna och objekten och så vidare som man har men post processing är det som ger den här touchen på spelet som får det att se ut som ett spel som du ville ha det och inte som det blev från början. Så på det sättet funkar postprocessing. Tack för mig.